Morsning korsning. Lite på förekommande anledning skulle vi kunna säga så tänkte jag prata lite grann om nätverkstyper som vi har att eh, välja på i Virtual Box. Okidoki. Jag hade gärna berättat hur man gör för att fixa nätverket i VirtualBox att din virtuella maskin funkar på nätverket. Jag hade gärna berättat vart du ska klicka för att saker och ting ska funka och sådär. Eh, grejen är den att för att du ska kunna jobba med den här kursen så måste din virtuella maskin ha nätverk. Annars kan man inte göra speciellt mycket i kursen. Nu är det som så att hur som din virtuella maskin faktiskt får nätverk. Det beror på hur just du kopplar upp dig och hur just din situation ser ut. Eftersom jag inte har någon som helst kontroll, alltså tyvärr, <hör> över hur din situation ser ut så kan jag inte berätta ett sätt, så gör så här så funkar det. Jag kan inte säga det. Det beror på din situation och hur du använder din pluggtid så att säga. Däremot så har jag nu kommit på att det finns en del olika scenarion Däremot som vi kan vara ganska säkra på att de absolut flesta av er som kikar på den här kommer att landa i någon av de här scenarierna. Och Beroende på vilket scenario som vi befinner oss i så ska vi använda någon variant av nätverk. Jag tänkte vi tar och tutar igenom de här olika scenarierna. Första scenariot, jobba med skolan hemma. Vi kallar det för standard av a eh, Andra scenariot. Ibland är jag hemma, ibland är jag hos någon annan. Eh, tredje scenariot. Eh, jag sitter bara i husbilen eller på kaféet. <går> vi tar och pratar om den också. Och sen så tar vi varianten. Eh, ja, ibland är jag hemma och ibland är jag på jobbet och pluggar liksom där. Jag tänkte att eh, där har vi de olika scenarierna i alla fall som jag tror att de flesta av er kommer att känna er bekanta inom. De här tipsen kan nämnas. De här gäller för virtualbox om du använder en Mac med UTM på, på grund av att du har en Apple Silicon-processor tutar du på som vanligt. Det här är för oss som har virtualbox och eh, PC och Max spelar inte så stor roll, men om du har virtualbox i alla fall så gäller de här sakerna. Kan nämnas det att genom filmmaterialet så i, i de andra så att säga så händer det tidsomtätt att jag pratar ner lite grann Bridged-varianten. Eh, strunta i det där. Eh, Bridge-varianten, den är inte alls farlig. Eh, om du, så länge du inte installerar något dumt på den, alltså om du vet om att du installerar någonting dumt så vet du antagligen det. Dumt skulle till exempel vara att du hittar någon serverprogramvara från en väldigt märklig eh, sida på internet som du laddar ner och kör igång. Det kan vara dumt, så det finns vissa dumma grejer man gör. Men om du gör allting som rör kursen och laddar ner saker och ting från Debians repositories, då är det pålitliga grejer som vi kör. Vi kommer genom hela kursen inte att använda något som inte är ett fullständigt pålitligt program som körs på servrar rakt över hela jorden, överallt. Så om jag pratar ner bridge ibland, strunta i det där. Det är bara jag som är på dåligt humör som vanligt. Okej. Okay. Vi börjar med standardscenario 1A. I det här standardscenariot så sitter du normalt sett hemma och gör dina skolgrejer. Du kanske har en stationär eller en eh, laptop som du brukar sitta hemma och jobba vid. Eh, det här är helt enkelt för dig. Din router som du har, det vill säga den enheten som eh, ger dig internetkoppling. Kanske kommer den från Telia eller någonting annat. Det är någon pryl som kom hem i brevlådan som sitter hemma hos dig i alla fall. En så kallad vanlig hemrouter. Eh, du kan känna igen en vanlig hemrouter på att eh, din eh, Mobiltelefon till exempel, den är uppkopplad på samma nätverk som allt annat i huset. Om någon kompis kommer hem så kan du dela nätverksnyckel eller vad heter det, sådana här wifi-passord till den eller någonting. En väldigt tydlig grej, om du har en smart-tv exempelvis, har du skrivit in lösenordet till ditt nätverk på den där smart-tvn eller en Apple TV eller någonting sånt där. Om det gäller för dig, då är du i så att säga den här kategorin. Eh, när du är i den här kategorin, då rekommenderar jag att du använder en bridged adapter. Kort och gott så gör en adapter att din virtuella maskin blir som vilken dator på ditt hemnätverk som helst. Så om det där stämmer för dig, då tycker jag du ska ta en bridged adapter. Nästa scenario. Ibland är du hemma hos dig och ibland är du hos någon annan och gör skolarbete med den här kursen alltså. Vilken variant du då ska använda beror lite på. Eh, vi har ju redan kommit fram till att om du är hemma hos dig så kanske du har en sån här vanlig hemrotor där du har loggat in på en smart-tv eller någonting sånt där. Eh, om det är så att eh, den kompisen eller föräldern eller sambon eller vad det kan vara som du brukar vara på har samma sak. Och så kan du komma dit och bara köra på som vanligt så att säga med din dator. Eh, då har vi ett scenario där du också använder din Bridged Adapter för att koppla upp din virtuella maskin. Så även i det här fallet så är det Bridge-adapten du använder ja. dig Kan vara bra att veta då att om du är på din sekundära plats så att säga så kommer du antagligen att få en annorlunda IP-adress till din virtuella maskin än om du, har, om du är hemma. så att säga. Den eh, här hemroten den är ansvarig för att eh, dela ut nätverksadresser till enheter som ansluter till den. och eh, Högst troligt så kommer nätverksadressen som skickas till din dator om du är hemma hos dig att vara annorlunda mot den adressen när du är hemma hos en sambo eller föräldrar eller vad det kan vara. Eh, bara den lilla lilla skillnaden kommer då att vända men eh, även i det fallet BridgeAdaptern är bra. Säg att du å andra sidan bara pluggar på kaféet eller du bara använder husbilen för skolarbete eller för den delen sitter i kanoten för uh, att <göra>, göra skolarbete. Högst osäker på varför men låt oss säga att uh, du befinner dig i en situation där du helt enkelt inte har nätverk. Du har bara en IP-adress. Kanske har du en telefon som du delar nät till din dator med eller något liknande. Du har helt enkelt bara en IP-adress. Då kommer vi till scenariot med dubbla nätverkskort. Dubbla nätverkskort eh, sätter du upp på det sättet att du har en adapter 1 som du kopplar på NAT och sen så skapar du en ny adapter 2 och säger att den är av typen host only. Då har du då scenariot dubbla nätverkskort. Jag går igenom det senare i filmerna hur man löser det där. Men om du bara har en stycken IP-adress i världen att tillgå, då kör vi på dubbla nätverkskort. Dubbla nätverkskort kan även vara bra att ha om du är lite paranoid lagd. Och, eh, inte vill att någon annan enhet i ditt nätverk ska kunna till exempel se webbsidorna som du har tillverkat eller komma åt någonting än som du har gjort på nätverket helt enkelt. Så i det fallet om du bara sitter i kanoten eller huspilen eller liknande, du har bara en enda IP-adress helt enkelt att tillgå, då kör vi dubbla nätverkskort. Nästa variant, Sivoplä. Okej, vi kommer in på scenariot ibland är jag hemma och gör skolgrejer och ibland är jag på jobbet. Hur ska jag använda då? Det där beror på jobbet eller den sekundära platsen så att säga. Om det är så att eh, om du är på jobbet och kanske du är på ett mindre företag där ni har någon router som delar ut DHCP-adresser, ja i sådana fall så fungerar det på samma sätt som om du vore hemma hos eh, sambo eller föräldrar eller liknande. Då väljer du en Bridged Adapter. Inga konstigheter där. Om däremot det är så att eh, jobbet eh, har en betydligt mer, det är kanske är en stor arbetsplats eller har en nitisk nätverksadministratör. Kanske har eh, nätverksadministratören sett till att eh, låsa på mac-adress eller något liknande helt enkelt se till att enheter som inte ska finnas på företaget inte heller kan koppla upp sig. Om det finns något sånt skydd på det hela då får vi gå till varianten med dubbla nätverkskort helt enkelt. Så om du jobbar med skolarbete i den här kursen både hemifrån och på jobbet så vilken variant du ska köra på beror sig helt enkelt på hur nerlåst är din arbetsplats i sådana fall. Det finns massvis med fler scenarion naturligtvis. Jag har plockat ut de absolut vanligaste scenarierna och jag hoppas verkligen att eh, du känner att eh, du normalt sett passar i något av de här scenarierna. Det hjälper i alla fall dig att veta vilken typ av nätverk som passar för just dig. Det är ju naturligtvis helt enkelt så att det är din situation helt enkelt som bestämmer vilken variant av nätverk vi ska ha. I professionella fall så har vi ju ett serverum med en virtuell maskin, kanske många virtuella maskiner. De här står still i ett serverrum och de levererar till exempel webbsidor eller vad det nu kan vara för någonting en dagarna i ända. Alla de maskinerna har nätverkstypen Bridge Om man har ett stabilt ställe att vara på så är det ju en Bridge Adapter vi ska ha. Jag rekommenderar att, eh, i kapitlet som följer så kommer jag att prata om massvis med olika typer utav nätverkskopplingar som man kan ha. Jag kommer att prata hur alla de här och många andra varianter, hur de funkar och så vidare. Titta igenom alla de här filmerna så att du vet lite vad de olika varianterna av nätverk är för några. Vad, vad man använder olika varianter av nätverk till och hur det funkar helt enkelt. Däremot så tycker jag inte att du ska ändra din nätverkstyp efter varje variant av nätverk som jag går igenom helt enkelt. Målet med det hela är att eh, din virtuella dator ska kunna komma åt eh, internet och din fysiska dator ska kunna komma åt din virtuella dator mer om det här om en liten, liten stund. Det är det som är målet. När det funkar så funkar nätverket helt enkelt och du behöver inte hålla på och greja mer med nätverket. Det kan inte mer än att fungera helt enkelt. Genom de här filmerna som jag har spelat in så använder jag flera olika typer av nätverkslösningar. Du behöver inte göra det. Om du kommer fram till en variant som funkar så behöver du inte ändra hela tiden. Så om du har till exempel en Bridge adapter som fungerar och så går jag igenom och visar hur man gör en dubbla nätverksadapter exempelvis. Du behöver inte göra det. Det viktiga är att din dator funkar som den är tänkt. Så. Funkar som det var tänkt så har den där gubben. Vad betyder det för någonting? Okej. Okay. För att vi ska kunna säga att nätverket funkar på den här virtuella datorn så är det två prylar som jag kan göra. Det finns två enkla saker jag kan testa om mitt nätverk funkar precis som jag hade tänkt mig. Första testet. Från min fysiska dator, det vill säga den jag kan hålla i eller skärmen jag kan peta på eller tangentbordet som jag brukar skriva på. Min host helt enkelt. Om jag kan skicka SSH eller ping till den virtuella maskinen. Till min gäst. Låt oss säga att jag vill från min fysiska dator, SSH, till den här virtuella maskinen. Om jag lyckas med det då är ena testet klart. Andra testet. Min virtuella maskin, säg att jag nu loggar in på min virtuella maskin. Jag är på min virtuella maskin. Om jag från den virtuella maskinen kan till exempel pinga till internet. Om jag kan skriva dn.se enter och jag får svar på min pingförfrågan. Då fungerar nätverket från min fysiska dator till min virtuella och det funkar från min virtuella dator och ut på internet. Kan jag göra de där två sakerna då vet jag att jag har ett nätverk som faktiskt fungerar. Och Det är de två testerna vi gör helt enkelt för att se om nätverket fungerar. Som sagt, det finns några olika varianter av nätverkstyper och jag kan tyvärr inte säga vilken variant du ska använda därför att det beror på din situation och inte på något annat. I de flesta lägena i programmet som du läser så kan jag säga hur du ska göra därför att jag vet situationen runt omkring så att säga. Men just när det gäller att få nätverk på min virtuella dator och få det där att funka så vet jag inte hur din situation ser ut och det är den situation som du befinner dig i som, som helt enkelt sätter ramen för hur vi ska göra saker och ting. Jag eh, kan väl avslutningsvis säga att jag spelade in den här filmen eh, lite kort och snabbt och enkelt på förekommande anledning. Det brukar nämligen vara så att just att få liv i nätverket är en rätt stor puckel att ta sig över på den här kursen. De större problemen jag har märkt att studenter tidigare om åren har haft i den här kursen har just rört sig om nätverksproblematik. Jag hoppas att den här lilla uppdelningen av scenarion kan göra livet lite lite enklare för just dig och för din situation. Jag tackar ödmjukast för mig. Hej på svejs.